Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Excusez. C'est moyen, mais... Vi vänster, ska vi se här om vi har. Hur ska vi göra för att få bort Jets då? Räcker det inte en chans på Patrik Laine alltså? Ja, vi får se hur vi gör. Hallå grabbar. Tjena Mr. Dave. Tar du Jets om du vinner fillern? Ja, det är en bra chans. Ska vi se. Bara Winnipeg Jets, David. Ska vi se. Här har vi dem. 10 stycken deltagare. Ten boys. Ska vi se. Så ser ni klockan. Okej, okay, ja, vi får se då. Då är det ju fullt egentligen. Vinner Marcus randomen här så tar han Jets också, han skrivit. Annars har David tagit dem. Så vi får se. Högst upp efter 3 stycken random. Ja, Matte har skrivit. Ja, där är det. Okej. Okay. Men vill du... Ska du ta dem då, Marcus, alls eller? Ja, vi, hur som helst. Vi kör 3 stycken random här. Får vi fram en vinnare av de här 3 lagen. 1 2. Och högst upp nu efter 3:e trycket här då vinner ju alla 3 lagen. Lycka till. Bam. Där är du Simon. Tur samman ha. Tur samman ha. Grattis Simon. Då ska vi se. Och Matte tar The Jets. Snyggt. Då kan vi ju till och med köra igång nu. Det är fantastiskt. Ja, David, Matte skrev ju faktiskt före dig där. Så. Nu ska vi se. Nu ska vi se vad vi har här. Vi gör så här. Buffalo, Calgary och Minnesota vann du Simon, så det är ju 3 rätt bra lag. Ja, Mattias tog Jets. Matteman tog The Winnipegs. Winnipegs. Hej. Stanna kvar ändå David, det är kul när vi är flera som köttar lite. Så, då ska vi se. Då är vi faktiskt redo. Jag behöver bara ta ner en sån här lista för bonuskorten. Så jag vet vilka lag som får träffa och inte. Ska vi se. Så där. Taktiskt. Så, vi smygstartar med ett stycke OPG 15-16. Många pack, så vi kör igång. Lycka till allihop. Jag vet inte Jonas, det går säkert. Det svänger det där. I slutändan tror jag att det går jämnt ut för allihop.
Så, massa pack. Massa pack. Lycka till allihop. Good luck. Inte fasen, vi ska räkna med de här som... Ska vi se. Så. Vi börjar med en Flyers-träff. Peter Straka. Rookie-kort. Philadelphia Flyers. Det känns inte som du behöver ha något flyt, Jonas. Jag tror du kommer få något bra ändå. Dave Bolland, Panthers retro. En retro. På base. Med de där lagen så kan det inte gå fel. Flames, Sam Bennett. Flames, Sam Bennett, rookie. Oilers, en retro på Taylor Hall. En retro. En retro. Inga base, Marcus. Vad har hänt? Har du fått platsbrist? Oj, titta här. Ett stycke sånt där, en liten die-cut kanske vi kallar dem. V-series, Brett Hull, Blues. Den är trevlig, Lasse, i och med att jag vet att du samlar på Brett Hull. Hoppas att du inte har den sen tidigare. Rangers, retro, Derek Brassard. Jag vet hur det är. Bass. Simon Petersson vann fillern. Dennis. Oh, snyggt. Melker Karlsson. En foil till Sharks. Melker Karlsson. Vernon Fiddler, Dallas. Retro kallas de rackarna. Ja, det är en träff, Marcus. Oh, coolt. Hartford Whalers Legend. Det här går alltså till Carolina Hurricanes. Mike Lute. Mike Lute. Och Nashville, Taylor Beck. Jag har en känsla att alla kommer få träff idag. Med en OPG-box inblandad. Ja, precis, Dennis. Det var alla tre som var. En vinst. Här har vi Winnipeg Jets och Michael Hutchinson. Black Rainbow tror jag han heter. Nummer 1-100 ska han vara. Yes. Number 2-100. Och sen har vi Anaheim och Silverberg. Retro. Chicago, NHL All-Star. Ingen garanti alls på out i den här, Jonas. Patrick Kane, Chicago. Det här är ju lite utav en budgetbox kan man kalla den. Nail Jakupov, retro till Oilers. Det är ett häftigt tipp faktiskt, Marcus. Bruins, David Krejci. Foil. David Krejci. Bruins. Steve Downey, Pittsburgh. Wetbo. Wetbo. All-Star, Dallas Stars,
Tyler Seguin. Chicago, Brandon Saad. Retro. Vad var det för odds på det då? Vad var oddsen? Tjugo gånger pengarna. Bruins, Pasternak. Foil. Foil, foil, foil. Colin Wilson, Nashville. Retro. Här har vi Vancouver. Trevor Linden. Legend. LA Kings. Med Mr. Quick. Retro. Buzz. Buzz, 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 Buzz. Fiala. Nash to the Bill. Och Kevin Connaughton. Blue Jackets. Connaughton. Enkel rad, jag tror det inte, Marcus. Jag behöver bevis på det här. Legend. Det är Ray Bourque till Boston Bruins. Legend. Varlamov, Colorado. Känns spontant som att det är en retro per box. Somehow. Dallas. Brandon Ranford. Faktiskt en rookie retro. Andrew McWilliam. The Maple Leafs. Jag tror att du har tippat massa enkelrader, Marcus. Foil All-Star, Ryan Nugent-Hopkins till Oilers. Yep. Bam! OPG Retro till Oilers på Wayne Gretzky. Ett bra paket till The Oilers. For The Oilers. Red Wings, Terry Sawchuk, Legend. Legend. Scott Darling, Chicago. V2. V2. Vem väntar då? Det är Pittsburgh. Fleury, All-Star. Kyle Bourne, Chicago. Retro rookie. Retro rookie. Åh, snyggt. Flyers får en marquee legend. Pelle Lindberg. Foil. Foil, foil, foil på Pelle Lindberg. Den är trevlig. Skönt att den hamnar i Sverige. Och Dave Schultz, retro, även den Flyers. Doug Waite, for the Blues, legend. Fan, om det här är en retro-checklist. Kan det vara det? Någon som vet om detta är en retro-checklist? Jag tror det. Men den är jävligt svår. Inget större värde. Vi räknar väl den som ett basekort. En Gretzky i de här, ja, precis. Gretzky Auto. Nick Cousins. Nick Cousins Flyers rookie. Detroit,
Danny D. Kaiser Retro. Vi tar ett monster i fler showcasen, tänkte jag. Kudobin, nummer 1-100, Carolina Hurricanes. Black Rainbow tror han heter. Anton Kudobin, 36/100. Och Nicolas Delorier, Buffalo Retro. Buffalo Retro. Och just det, jag kom på att jag är med i den här. Devils vill jag ha en. Där. En träff, så jag är jättenöjd. Winnipeg Jets, Scheifele, foil. Zup. Florida, Brad Boys, retro. Montreal, Vincent Dampoos, legend. Och mera Montreal, Nathan Beaulieu. Nathan Beaulieu. Intressant att de har lagt samma lag så. Konstigt. Duncan Siemens, Colorado. Avalanche, rookiekort. Sharks, Matt Nieto. Men vad spelar det för roll om Girgensons internet är på powerplay? Är det någon nytt tipsvariant eller? Vancouver, Alex Biega, rookie. Fransén, Detroit. Joakim Lindström, Toronto. Joakim Lindström, Toronto. Trocheck, Florida, retro. Jaha. Någon form av bonusgrej då, eller? Goodrow, Calgary Flames, NHL All-Star. Johnny Hockey. Tyler Toffoli. Wetvo. Kom igen nu upp i Chie och sen Auto. Jag vet att det finns. Dallas. Mike Modano. Och Anaheim. Simon Dupré. Simon Dupré. Ja, just det. Det kommer jag ihåg, Marcus. Det fanns ju någon gång när jag för länge sedan. Och då kunde man ju tippa kryss och så också på dem, ja just det. Nu minns jag. Rangers, Oskar Lindberg. Rookiekort. Nick Leddy. Retro. Nick Leddy. Hoppas du saknar den, Magnus. Din Islandssamling. En sån här V-series igen på Rick Nash, Rangers. Vincent Dampoos. Retro. Kevin Hayes, Rangers, foil. Duncan Siemens, Colorado, retro rookie. Retro rookie. Och så avslutar vi ett stycke OPG med. Man får jävligt mycket kort i de här. Oh! Kolla här! Kolla här. Nu ska vi se. Baseballs. Först har vi en retro Flyers. Matt Reed. En helvete massa träffar tror jag. Sen har vi även en Detroit, Chris Chelios.
Buffalo Sabres, Mikhail Grigorenko, OPG Signatures. Snyggt sista pack där. Inte helt vanligt att träffa i en OPG-box kan jag säga. Så går vi på det. Lite mer hits. Lite mer blandade hits i alla fall. Boxen ja Peter, om det var det så du tänkte. Det är ju en filler, man får ju, alla får ju någonting liksom. Det är också en liten del i det att det är kul att alla får något. Det är ju inte kul att nolla liksom. Men det är spännande i alla fall. Då kör vi 12-13 Rookie Anthology. The Avalanche. Colorado Avalanche nominerat till 999. Semyon Varlamov. Vezina Contenders. Colorado. Colorado. Base, base. Gött att höra Jonas. Gött att höra. Oh, de här är ju snygga. Montreal. Guy Lafleur. Great Outdoors. Och den är transparent. Nummer till 500. Montreal Canadiens. Decoy och massa skrut. Skrutisar. Jag hade velat ha en autopatch här nu alltså. Från Crown Royal. Då blir jag glad. Legacies, nummer 999 på Mario Lemieux. Snyggt. Jävligt stilrent kort. Decoy och base. Decoy and sea base. Kom igen nu då. Devils. Oh yeah. Oh jävlar. Elite Inscriptions. Adam Henrique. Snyggt kort. Snygg auto. Verkar vara onumrerad. Snyggt i alla fall. Två ways. Ja, jag är inget stort fan av Devils. Jag tog dem mest för att fylla ut. Faktiskt. Så det blev fullt. St. Louis Blues. Och det var två träffar visst här. Vi börjar med Brian Elliott. En likadan med sina Contenders. 999x. Ja, visst är det riggat. Mera Brian Elliott, konstigt nog. Game Worn Gear, St. Louis Blues. Brian Elliott. Jag satt och mekade lite och plastade om ett par 12-13 Rookie Anthology i natt. Allt för att få mig en Adam Henrique auto. Islanders. Oh, nice. Wow. Den här har du inte, mannen. Nummer till 92. En true rookie på Casey Cizikas. Den har du inte. Islanders. Snyggt. De här är rare, alltså. Grattis, Island. Markov. 999x Cup Contenders.
Andrei Markov. Decoy and the base. Kom igen nu, Crown Royal. Autopatch, please. Vi har en Tokaresk. Towering Defenders jersey. Tokaresk, Boston Bruins. En snygg gul tröjvit. One yellow jersey piece. Game worn gear, Dion Phaneuf, Toronto Maple Leafs. Base. Och så ska vi se vad vi har i den här lilla tjockisen då. Kom igen nu, Crown Royal, por favor. Nej, det var nog ingen Crown Royal. Okej, först har vi en... Montreal! Robert Mayer, 999X från Elite, rookiekort. Montreal och... Bam! Rookie Treasures, Carter Ashton. Tyvärr ingen storspelare, va? Carter Ashton, rookie jersey jersey, auto, 499X. Och base. Och ett bonuspack från Prism. Innehållandes, ja, snyggt. Först en basekort på lunkan. Och sen en prism-parallell på Alex Pietrangelo till Blues. Och sist men inte minst, Dallas Stars, Ryan Garbutt, rookie. Och det här ska bli intressant att se, för jag har faktiskt aldrig öppnat en sån här box. Och vad jag förstår det som så ska det vara... Jag har ju sett de här mini-jersey, men jag vet inte hur de ligger eller någonting här i. Så det är kul. Tre kort plus en mini-jersey per paket. Så det är ju en liten specialare för oss samlare. Jag vet att det finns en del som samlar de här i vårt avlånga land också. Så det kan vara kul. Hur ligger de här rackarna då? Åh jädrar! Skojar de eller är det så här många? Fan vad coolt. Är det verkligen en mini-jersey per paket? Det blir coolt. Lycka till allihop. Först har vi en Buffalo Sabres. Nummer 30. Jag vet inte om jag kan få fram vem det är. Men jag öppnar inte upp dem. Det får ni göra själva. Nummer 30 i alla fall. Buffalo Sabres. Kan det vara Ryan Miller kanske? Buffalo. Och fyra basekort. Det bör vara Ryan Miller. Jag öppnar inte upp dem, det får ni göra själva. Sen har vi... Rookiekort, Anton Strålman till Toronto, Maple Leafs. Och kapten, Rangers. Det kan vara lunkan mycket möjligt då alltså. Rangers. Är det någon som är online så kan ni ju, som har det här laget så kan ni skriva om jag får öppna upp den och visa. Jag gör inte det annars. Oj. Det är era ägodelar va? Toronto har vi.
kaptenen där också kan vara Sundin kanske. Det är från 07-08 detta. Och då har vi tre basekort. Arizona. Arizona Coyotes. En liten minitröja. Kapten också. Ingen aning vem det var. Oh, nice. Rookiekort. Jack Johnson. LA Kings. Jack Johnson. And then, ooh, Ovechkin, Alex Ovechkin, Washington Capitals, Alex Ovechkin, snyggt, grattis, Washington, och en Blue Jackets, Chris Russell. Mera Arizona. Kanske en dubblett. Vem vet. Det är i alla fall Arizona. En till tröja. Och base. Base. Brunbjörnarna. Boston Bruins. Mini jersey. Det hade varit kul att se vilka det är, men det känns fel att öppna upp om ni inte vill det. Och två base. Och vi har Calgary Flames. Mr. Captain. Kan det vara off? Jag är osäker på den här också alltså. Öppna Arizona. Och jädra vad massa kort det var här i. Bara base dock. Ska jag öppna en Arizona eller? I Ginla ja. Det är trevligt. Ginla är inte fyskam. Arizona är Shane Doan. Shane Doan. Mini jersey. Snygga i alla fall. Riktigt snygga. Rangers once again. Kanske finns flera av olika. Rangers. Nice. Och här var en riktigt tjock jäkel. Och det kan vara kanske Crosby. Kan vara det. Det är Pittsburgh i alla fall. Pittsburgh Penguins. Bara bäs. Montreal Canadiens. Montreal. Och ett kort. Ett basekort låg där och vilade. Och Tampa Bay Lightning. Assistant. Kan vara kanske St. Louis då. Martin St. Louis kan jag tänka mig. Tampa Bay. Tampa. Ska vi se. Ska jag bara ta bort dem. Där. Och rookie. Mason Raymond. Vancouver. Ja. Stämmer Jonas. Mason Raymond.
Devils, New Jersey Devils. Kan tänka mig att detta är Broder då kanske. New Jersey Devils. Bajs. Chicago lär ju finnas någon tröja. Kanske det är galet. Men vi får Carolina istället. Carolina Hurricanes. Så. Base. Undrar om det finns några riktigt roliga hits på korten här. Borde kunna finnas. Vancouver. Vancouver Canucks. Bajs. Där kom även en Blues tröja. St. Louis Blues. St. Louis. Och skräp. Och här var en riktigt tjock äkel. Ja, den hade tryckts ihop. Colorado Avalanche. Kan det vara Foppa? Spelar han då eller? 07. Colorado i alla fall. Avalanche. Rookie också. Sharks. Seto Gucci. Devin Seto Gucci. Sakic, tror vi det. Nice. Jag är rätt okej spelare. Oh! Bortatröjan. Alex Ovechkin. Både hemma och bortatröjan. Den här är lite mer rare kan jag säga. En bortatröja på Alex Ovechkin. Och base. Ja, får vi hoppas att det är någon som har lite plats för lite tröjor hemma. Nu går vi på en box som jag har haft i skåpet länge. Som jag har längtat efter att få öppna. Fler showcase från 13-14. Om jag minns rätt, nu ska jag inte säga att det är så innan jag börjat öppna, eller innan vi är färdiga, men jag öppnade någon sån här för några år sedan och då minns jag att det var i stort sett alltid två autopatchar i de här per box. Vi får väl se om jag minns rätt. If I remember correctly. Pittsburgh Penguins, Bo Bennett. Bo Bennett. Tjocka decoys. Space, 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 space. Chicago, de ligger och lurar i vassen, Marcus. Trevligt. Oilers, Nail Yakupov, Ultra Rookie, nummer 1 till 499. 499. Base, base, base. Bort, bort, bort. Och sen har vi en LA Kings också, rookie, Tyler Toffoli. Tyler Toffoli, 499x. Base. Like. Jag gillar att du gillar. Claude Giroux of the Flyers. Claude Giroux of the Flyers. And then Maple Leafs, vad står det här? Nummer 1 till 299 Skybox Premium Prospect, Morgan Riley. Morgan Riley.
Vill du skriva det i tråden i så fall, Marcus? Hur du vill göra. Så jag vet när jag packar dem. Och en till. Nej, vad är det här? Ja, ah, då var det förra någon form av parallell, tror jag. Här är en onumrerad på Rick Nash Rangers. Ah, okej, okay, det är rookie där, ja. Det är en vanlig då. Då är jag med. Då är jag med, vet du. Bra, Marcus. Tacka för det. Och Lidas. Niklas Lidström, Detroit. Metal Universe. Skrutt. Kommer något med en... Oh, oj, oj, oj! Oh, wow! Fy fan, vad snygg! Oh, fuck me! Du! Lite skakig blev jag nu. Nummer 7 av 25. Wayne Gretzky, Blue PMG. Boom. Det här är boom. Oh yeah. Oh wow, stort grattis. Stort, stort grattis. Även om det inte hade varit värt hur mycket som helst, så är det fruktansvärt snyggt kort, kan jag säga. Jersey till LA Kings på Anze Kopitar och Jonathan Quick. Tvåfärgad, snyggt. Herregud, vilken träff. 25 xare på Gretzky, vet du. Minns jag fel eller? Vi har inte haft en enda ju. Autopatch. Montreal. Brandon Gallagher. Brandon Gallagher Metal Universe. Ja, det kan jag tänka mig, Jonas. Alltså, det var riktigt läckert kort i verkligheten, alltså. Riktigt snyggt. Basepack, eller? Ja, basepack. Käs. Det är käs. Okej. Okay. Är den här snygg eller är den snygg? LA Kings numrerad till 18, tror jag det står. Yes, 18 White Hot Patch Mike Richards. Smash. Grattis, Kim. Länge sedan vi drog ett riktigt trevligt kort till dig i break. Så den är riktigt nice. Mike Richards, nummer till 18. White Hot Patch. Soft. Soft. Flames och Sean Monahan. Metal Universe. Två pack kvar. Borde ha en autopatch då. Kom igen. En autopatch kan vi väl få.
Okej, här har vi en autopatch, tyvärr enfärgad. Alex Chazon, 375x, Dallas Stars. Da-da-da-da. Snygg jävla. Snygg, snygg, snygg. Och we finish off with fan, det här är nog en träff. Okej, det här är faktiskt en träff ju. Var det en sån tidigare också? Jag ska gå bak sen. Det här är Ultra Mike Bossy. Var det en sån jag missade i base, som jag sa var basepack eller? Mike Bossy Islanders. Nu måste jag se om det var en likadan som innan då, som jag missade. Nej, det var faktiskt ett basepack tyvärr. Eller, ska bara kolla här också, en sekund. Rätt sa var rätt, vet ni pojka. Jo då! Det var visst en miss. Det här var en träff från Ultra, Jordan Eberle. Den missade jag. Man lär sig något nytt varje gång. Snyggt, snyggt, snyggt. Och då har vi faktiskt konstigt nog fortfarande kvar en box som förväntas vara en av de bättre. 16-17 OPC Platinum. Och just nu är det fortfarande två lag som ligger på noll. Helt sjukt. Strömmen dog. Eller vad sa ni? Ja, du menar att... Nej, det hände ingenting, William. Jag hittade en... Jag hade råkat lägga det här som ett basekort, men det var en träff bara. Den här. Eberle. Eberle. Strömmen gick. Hela landet. Lycka till allihop. Sista boxen. Vancouver. Henrik Sedin. Med en rainbow parallell. Och base. Jag håller tummarna för dig Marcus. Att få något trevligt. Ooh, nice. Winnipeg Jets, Patrik Laine, en Marky Rookies, röd parallell. Ska väl gå nummer 1 till 199. Men allt på Laine är väl bra. Sen har vi Red Wings, Anthony Mantha, Marky Rookies. Får du något trevligt, William, eller? Jag har ju rätt många lag, så du borde ha fått något roligt. Capitals. Och en rainbow på Ovechkin. Och Chicago, Nick Schmaltz, Marky Rookies. Gött. Gött, gött. En OPG Retro Gold. På Jaden Schwartz till Blues, 149x, Gold Rainbow. Och Triamkin, Vancouver. Vancouver. Chicago, Patrick Kane, Logo Crest. Go Crest.
Og Cappy Töffo. Mera Ovechkin. Han har väl vi fått typ 5-6 träffar på nu, eller? En retro Ovechkin. Danton Heinen, Boston. Boston. Kom igen nu då. Kom igen nu då. Devils och Pavel Sacha Retro Rainbow. Sluta vilja. Syka mig inte. Nikita Soshnikov, Marky Rookies. Han måste vara snäll mot mig, William. Jag blir ledsen. Anthony Mantha, Red Wings, Retro Rookie. Och Josh Morrissey, Winnipeg Jets, rookiekort. Mer Mantha, mer Mantha. Jag kanske kan byta det mot något, Marcus, om du vill. Jag har säkert något likvärdigt. Pacioretty, Montreal. Puck, oj. Puck Personas. Och Bates. Här har vi en Predators träff på Filip Forsberg. Rainbow. En Rainbow. Och där kom faktiskt Minnesota också. Joel Eriksson Ek. Då har vi bara ett lag kvar utan träff. Och det är Ottawa. Får vi se om de får något, annars får de alla korten. Så de bonuskorten. Ottawa. Blue Jackets, Retro Rookie, Sonny Milano. Sonny Milano. Och Anaheim, Sörensen. Nick Sörensen. Där ja. Rookie Auto, Christian Dvorak, Arizona Coyotes. Arizona Coyotes. Hard signed. Trevligt. Blåjackorna. Björkstrand. Han vill ha lite färg. Vi vill ha färg. Hurricanes. Victor Rask. Retro. Sen har vi Kunako. Pittsburgh. Tom Kunako. Bara en rookie där. Fredrik Gauthier, Toronto. Toronto Maple Leafs. Lågnumrerat nu då. Kom igen på någon riktig top rookie. Nikita Soshnikov, Toronto Maple Leafs. Marky Rookies Rainbow. Och en line rookie. Rookie rookie på line. Jets igen, Mark Scheifele. Mark Scheifele. Det är så sjukt mycket Toronto och Winnipeg-kort i de här alltså. Inga roliga färger ju. Buffalo, Hudson Fashing, Retro Rookie. Sen har vi Matthews, rookie-kortet. Snyggt, snyggt, snyggt. Tre pack kvar, vi blandar om lite så får vi tur. Det brukar ge tur när man gör så. Mario Lemieux, Logo Crest till Pittsburgh. Och, oh nice, Mitch Marner också.
Bra paket. Toronto Maple Leafs, Mitch Marner. Boston, Danton Heinen. En Rainbow, rookiekort. Lawson Kraus, Arizona. Det här blir spännande att se om det är någon Ottawa i den här. Annars så får Ottawa i jackpotten. Eller bonusjackpotten i alla fall. Florida, Michael Matheson. Michael Matheson, Ice Blue Tracks. Och base. Då slapp vi göra en random för Ottawa. Få lite tröstvinster som faktiskt inte är så jäkla dåliga. Det här är till Ottawa då. Först har vi Silverberg, 206 extra. Vi har även en Mike Keane Ruby, nummer 1 till 399. Vi har även en Kyle Okposo, 399x. Och sist men absolut inte minst passande nog, en Ottawa Senators Rookie Auto Patch, Matt Pumple. Trevligt, det blev en ganska roligt break faktiskt tycker jag idag. Jag är nöjd. Som vanligt passar jag på att fråga om det är någon som vill plocka en egen box ikväll. I am ready. I'm ready to break some boxes. Går det för Sverige förresten? Sverige 1-0, Landeskog, snyggt. Assist Viktor Rask och Elias Lindholm. Det levererar. Frankrike leder ju för fan över Kanada. What the fuck? Ja, det tror jag Magnus att det var. Jag för mig att det var något Islanders innan. Oilers vann jag, glasklart. Nej, det tror jag inte Jonas. Jag tror att det är möjlighet till olika jersey inserts i de där. Inga autos vad jag förstår det som. Jag har inte öppnat någon så jag är inte säker alltså. Jo då, det finns autos. Står det här. Men de är randomly inserted. Så inte en per pack. Sen finns det massvis med häftiga jerseykort. I dem. Man kan få. Självklart, självklart kan jag göra det. Ska vi se. Självklart. I am your slave. Ska vi se. Fem stycken tar vi bort då, ska vi se. Ska jag bara ta fem översta eller? Yep.
Absolut Jonas, du får basekorten. Inga problem. Inget problem. Säg till när du är redo så kör vi. Då ska vi se vad de här rackarna kan innehålla. De har legat här i 16 år va? Vad väntat. Ooh, man kan få vintage parky autographs. Det vill vi ju ha. Ska vi se. Det börjar med någon form av rookiekort. Pavel Skrbek från Parker Series. Så. Jävligt snygg. Onumrerad verkar det. Oh! Sen har vi någon sån här He Shoots, He Scores Redemption-kort på Curtis Joseph. Och en auto, Toby Peterson. Toby Peterson. Och två basekort då. Ja, bra start. Riktigt bra start. It's a good start. Sen har vi en rookie igen från Parkhurst. Josh Langfeld. Josh Langfeld. Redemption offer. Den här gången är det Alexei Yashin. Alexei Yashin. Glenn Murray och Brashear basekort. Och sen har vi någon insert. Between the Pipes, Jose Theodore. Jose Theodore. Snyggt. Snyggt, snyggt, snyggt. Det är lite svårt att veta vilket håll man ska öppna de här på. Men vi provar så här en gång. Base. Andrei Nedorost. Loss. Han sitter fast i varann. Så. Ryan Jardine. Ryan Jardine. Och någon form av Signature Series på Pascal Dupuis. Pascal Dupuis. Och en till Yashin. Gött med lite dubbletta. Och ett Parkhurst. Det är nog ett basekort. Mike Sillinger. Mike Sillinger. Sean Avery, han spelat i Detroit. Hade ingen aning om. Sean Avery. Ivan Hummel. Signature Series, Pierre Dagenais. No names, ingen aning om det. Men där har vi Pavel Bure. He Shoots, He Scores. Och ett rookie-kort, Pasi Nurminen. Pasi Nurminen. Och då kan vi väl få en jersey här nu då. Kom igen. Det här var trevligt. Chris Neal. Den jävla råttan. Marcel Hossa. Oh, nice! Toby Peterson igen. Denna gången dock en gold auto. Lite intressant. Guld, de här är ganska rare alltså. Guldrackarna. Och varför inte Foppa? Varför inte Peter Forsberg? Och rookiekort Mark Hartigan. Mark Hartigan. Så. Tack så mycket Jonas. Mycket blandat ska vi där.
mycket blandat skoj. Voila, voila. Tack själv. Thank you very much, thank you very much. Någon annan? Eller ska vi börja tanka upp filmen? Vad säger ni pojka? Det ser dött ut va? Så vi får tacka för idag. Vad kul att det blev av. Ja, det är jag, Jonas. Absolut, det gör jag. Jag löser det. Tack för idag allihop. Vi ses på söndag. Då kör vi något lite större tänkte jag. Söndagar. Sunday is fun day. Ha det gött.